Det finns ju något hos Madde som han hela tiden har uppskattat, uppenbarligen inte tvivlat någonting på. Och vi har ju våra olikheter och han kanske känner sig mer trygg och kan se en bättre framtid med henne än med mig. Det är bra. Kanske inte den bästa dagen hittills. Just nu så säger min magkänsla att det blir ett tråkigt besked. Det var en fantastisk tid med dig här. Det var fantastiskt att känna dig. Jag är jätteglad att du skrev brevet. Jag är med. Samma. Helt fantastiskt. Det här har nog varit den läskigaste sommaren, men samtidigt den roligaste på länge. Take a deep breath. Jag har lärt mig ganska mycket om mig själv och få möta mina egna rädslor, och det tar jag med mig nu. Så bra nu. Så. Hej då så länge. Den här gången att få det här beskedet så känner jag mig inte sviken som jag gjort tidigare. När jag har varit sårbar och blivit lämnad. Alex har inte gjort någonting fel här. Han har ju varit en gentleman hela vägen. Och kanske det som gör lite jobbigt också då. Men min tro på kärlek har definitivt inte försvunnit på grund av det här, utan jag vet kanske mer vem jag är och vad jag behöver, och att det finns någon som vill ha mig där ute också. Jag hade inte riktigt räknat med att det skulle bli så tufft, utan det här är nog bland det jobbigaste jag någonsin varit med om. Lätt. Det här är ju en känsla man har i kroppen, och jag vet vad jag har känt hela tiden för Madeleine. Det är ju det som har varit avgörande hela tiden, för jag vet att båda två har fantastiska personliga egenskaper som har gjort mig intresserad. Nej, jag tycker du är helt fantastisk människa. Och jag trivs ju i närhet, ja. Man vill ha dig nära. Så att så ligger det till att göra. Vad känner du? Jag känner ju likadant. Jag blir varm i hela kroppen när jag är nära dig. Och ja, man blir så glad. Är du nervös? Ja, jag är jättenervös. Eller vadå? Vad du ska säga. Ja. Jag undrar om du vill fortsätta stanna här på gården. Är det sant? Ja. Klart jag vill. Nu kan jag andas ut. Ja. Ja, det har varit intensivt. Ja, det är sannoliken. Det har varit mycket att lära känna. Det känns som att man svävar lite på moln just nu.
att äntligen kunna släppa den här nervositeten och bara kunna fokusera på och blicka framåt. Det känns så himla härligt. Jag hade aldrig vågat hoppas på det här. Här kommer jag och stör. Mitt i pussarna. Ja. Hej. Hej. Det ser så bra ut när man kommer så att man tror knappt att det är sant. Och så är ni ihop nu? Kan det vara så kanske? Ja, ja, men du strålar ju som aldrig för. Ja. Jag kan liksom inte titta på honom utan att le och bara bli helt varm. Jag är nog till och med lite kär. Det tror jag.